Ikväll är fröken förbi galen, komplett galen, sa jag här. Jag följde grejen till station och när jag kom tillbaka till biologen gick jag in och dansade. Och så får jag se fröken anföra dansa med skovaxen. Men det får bli var för mig. Rosa kom direkt i mina ögon och bjuder upp mig till damernas bad. Och sen har hon valsat så att jag aldrig varit med om blivit galen. Det har hon alltid varit, men aldrig som du sa 14 dagar efter förlovningsfotot. Ja, vad var det med den historien? Det var ju en fin karl, fast han inte var rik. Ack. De har så mycket konstigt på sig. Det är besynnerligt, i alla fall med den fröken, att hellre vill jag stanna hemma med folkefart än följa sin far gå till släktingar under min sommar. Hon är väl liksom generad eller kalabalik med fästmannen. Troligen, det var en karl för sin hatt i alla fall. Men vet du Kristin hur det gick till? Jag såg det, ja. Fast jag inte ville låta som det. Nej, såg du det? Jo, så gör det, ja. De höll på Salgården en afton och fröken tränade honom som hon kallade det. Vet du hur det gick till? Jo, hon lät honom springa alldeles för som en hund man lät hoppas. Han sprang 2 gånger och fick endast av all gång. Men 3:e gången tog han det för ur handen på henne, bröt det i 1000 bitar och så gick han. Inte till på det viset. Nej, jag säger. Ja, så var det med den saken. Men vad hade du för gott att ge mig, Kristin? Det var bara den smäller ner det som själva. Skön, det är min stora devis. Men du kunde ha väntat länge. Då kikar jag själva greven för en stund till. Nej, du får inte lugga mig. Du vet hur de så gör. Det är bara kärlek. Som sommar alltså. Nej, tack ska du ha. Då har jag bättre själv. Goda vackert är du. Ge mig nu ett glas. Ett stort glas förstås när man dricker öl. Gud, vad var det du skulle få dig till man? En sån kinkopp. Opera, du blir nog glad om du fick en sån fin karl som jag. Och jag tror inte du får skada att han kallar mig din fästman. Bra, mycket bra. Väl lite fröken Bereda. Men vad kokar du nu som luktar så inte närmast? Det är någon fan stygg och provisorika av Diana. Du ska dricka det vårdar, Kristin. Men vad ska du så koka om lakan på helvete alltså? Är det sjuk, va? Ja, den är sjuk. Den ser inte ut med bitarna små. Och nu var det på tog. Det vill fröken inte veta. Fröken är så rättfärdig i somliga fall. Det blir inte stopp i andra. Hon kan inte vara på sig och se person. Jag skulle vilja säga att hon inte är fin. Nej, när hon dansar på lågen så riktar kokvaxen från annan sida blir hon själv. Inte skulle vi göra på det. Men så är det. Det här ska föra sig gemena. Då blir de gemena. Men så är hon. Såna axlar. Och jag skröt lagom. Jag har hört vad Klara säger. Jag har sett henne. Klara, ni är alltid avundsjuka på den. Jag som har varit ute och ridit med henne och så hon dansat sen. Ska nu Jean, vill inte dansa med mig när vi färdig? Naturligtvis vill jag det. Lovar du det? Lovar. När jag säger att jag gör det så gör jag det.